Hey, dear friends, I'll take this first part in English. It's a beer challenge going on, and you have to like drink a beer and nominate three people. And that's how I got the nomination, because girlfriend Aditya Chatri, thank you for the nomination. Anyways, so you know that I'm not crazy, or I am. Anyways, so ja, då ska jag anta utmaningen här, för jag tänker för fan inte vara skyldig någon jävel ett flak öl. Så att jag utmanar, jag klurade på den här då, för jag tänkte, vilka är det som är roliga på min Facebook liksom, som kan verkligen hänga på det här då? Så jag utmanar Javier Aranda, Monica Dibissa och Amer Dakak, aka Kamel. Så ni har 24 timmar på er att dricka en öljävel, lägga filmklippet på Facebook. Annars så blir ni skyldiga mig ett flak öl. Och ännu värre, det blir jävligt dyrt, för ni måste komma till New York och ge mig öljävel. Okej. Okay. Det är nästan där. Oh!